Hej igen! Jag tänkte att vi skulle väldigt kort prata lite grann om det här med värme och temperatur. För det är ju någonting som man behöver ha koll på när man håller på med reptiler i fångenskap på det sättet som vi gör. Eftersom det är växelvarma djur vi pratar om så behöver man på något sätt tillföra värme så att de aktivt kan gå och värma upp sina kroppar för att få optimala kroppsfunktioner och sedan gå därifrån och göra det de nu gör och gå tillbaka och sola sig och så vidare, precis som de gör i naturen. Precis hur varmt det ska vara och stor skillnaden mellan kallast och varmaste delen av terrariet bör vara. Det skiljer naturligtvis jättemycket från art till art. Men principen är densamma för de allra flesta reptilarter. Det är växelvarma djur. De behöver yttre värmekällor. Vi behöver alltså tillföra värme med någon form av värmelampa. Och sedan så kan de själva styra sin kroppstemperatur genom aktivt beteende. Hos de flesta reptiler så ligger den optimala kroppstemperaturen. Och då pratar vi den fysiologiskt optimala kroppstemperaturen, alltså där deras kroppsfunktioner fungerar så effektivt som möjligt. Den ligger runt 35 grader. Sen finns det stor variation. Vissa arter kommer ligga högre, vissa kommer ligga mycket lägre. Men om man ska liksom slänga ut sig något tal som ett genomsnitt så är 35 grader ett ganska bra hållpunkt. Det innebär inte att reptiler alltid vill, liksom en reptil med en optimal kroppstemperatur på 35 grader alltid vill ha en kroppstemperatur på 35 grader. Det är inte så de är anpassade för att leva. Däremot så bör vi ge dem möjlighet att uppnå den här kroppstemperaturen någonstans i terrariet. Vi bör alltså ha en värmeplats som ligger på åtminstone 35 grader liksom under lampan. Mellan 35 och 40 är ett ganska bra riktmärke för väldigt, väldigt många reptilarter. Då pratar vi alltså temperatur rätt under lampan på solplatsen. För att ta reda på var man ska ligga i temperaturintervall i terrariet beroende på vilken art man har, så bör man naturligtvis läsa på. Att läsa skötselråd på olika ställen på nätet och så vidare är naturligtvis en bra början. Men jag rekommenderar starkt att man även tar reda på var kommer de här djuren ifrån i naturen och sen letar upp faktisk väderdata därifrån för att se vilka temperaturintervall utsätts de för i naturen över ett år. Och sen så att man kanske tittar på historik flera år tillbaka så man får ett ungefärligt genomsnitt. Och sen försöker man återskapa det i terrariet. En korrekt temperatur eller korrekt temperaturintervall ska vi faktiskt säga, för vi pratar hela tiden intervall, alltså gradienter, är en av de absolut viktigaste faktorerna som man kan jobba med för att se till att ens reptil får det så bra som möjligt under så lång tid som möjligt. Tack för att ni kollade på klippet. Ni får gärna ge en tumme upp och prenumerera på vår kanal.